Rykten kan ställa till på flera olika sätt. Här har vi två exempel från Jobbigt och Strula. Ja, vad gör ni då? Men vad gör du? Vadå? Men du måste ju kolla klart klippet. Den där dockan kommer ju hacka sig in på din mobil annars. Ja, så om du inte kollar klart så kan typ lösen, bilden, typ allt spridas. Rykten kan handla om väldigt många olika saker, men det är sällan något bra. Ändå är det väldigt vanligt. Så hur ska man göra om ett rykte sprids? Hur kan man sätta stopp för det? Hur kan man säga till när det händer? Det första du skulle kunna göra är att se till så att du själv inte startar den här rykten. Även om det är saker som kanske är sant. Och om ryktet handlar om andra människor, låt dem själva bestämma vad de vill att andra ska få veta och inte veta. Det är inte din uppgift att berätta för andra. Jag och min kompis stod i en kö i matsalen. Och då såg vi en klasskompis slå en annan klasskompis. För de bråkade och så. Oftast när man bråkar så vill man inte, om det är mellan två personer, så vill man inte att bråket ska komma ut. Men min kompis gick till våra andra kompisar och började berätta det här. Och eftersom jag var med då så kändes det som att jag var lite delaktig. Som att det var jag som spred ryktet också. Fast jag egentligen inte ville säga någonting. Om man är med någon som håller på att sprida ett rykte, då kan man säga ifrån och liksom säga det här är inte okej. Och jag tror inte att de vill att det här sprids om den personen. Om du själv får ett rykte från någon annan eller ja, att någon berättar ryktet till dig, så våga sig ifrån och säga att det är inte rätt. Det behöver inte vara på något hårt sätt, men berätta att det inte känns bra. Berätta att du inte tycker att det är okej att saker sprids om dig och att det inte är att vara en schysst kompis. Om någon hade spridit ett rykte om mig hade jag nog, ja men jag hade tagit illa upp. Jag hade nog mått ganska dåligt. Om folk håller på så här och kommer på nya skvallergrejer och skvallar om mig, då tror jag till och med att jag skulle gått till någon vuxen i slutändan. Jag hade pratat med mina kompisar och försökt lösa det på bästa möjliga sätt. För att jag tror också att jag hade blivit ganska arg på de som skvallrade på mig. Även om ett rykte handlar om någonting som är sant så kan det gå överstyr. Och bli taskigt mot den personen som det handlar om. Som är Nadja i Strula. Det började med Alvas video på Nadjas hångel på kröket. Till slut kom informationen till folk som var elaka och kallade Nadja taskiga saker. Va? Varför är du så sur? Vad tror du? Det är hon, eller hur? Ja. Men är det för det där i morse? Men seriöst, bara för att en människa glor lite så är det inte att hela skolan gör det. Det är inte bara en och de glor inte bara. Det är jättekonstigt alltså. Nej, men typ för att... Oj, då. Skit i dem. Men alltså, jag pallar inte att det ska spridas något rykte om att ge en slampa. Du överdriver. När det kommer till rykten och skvaller blir det lätt en så kallad snöbollseffekt. Det blir större och större. Därför är det bäst att bara låta bli. Jag tycker att det är bra om man inte sprider några rykten alls. För man vet ju aldrig hur det blir i slutet. För det är som viskleken. När man viskar ett ord så är det nästan aldrig samma ord som det var från början i slutet. Då. Rykten behöver inte handla om specifika människor. Som med dockan Bella i Jobbigt. Här gäller det då istället att försöka vara källkritisk. Fundera på om det är rimligt det som sägs. Vem är det som är källan? Är källan trovärdig? Finns det någon annan som stärker källan? Till exempel en nyhetsmedia som Lilla Aktuellt. Om du är osäker, kolla med en vuxen som troligtvis kan hjälpa till. Framförallt, innan du har kollat om ryktet faktiskt stämmer, sprid inte vidare till andra. Jag tror jag hade berättat för mina kompisar om den, att jag hade fått upp den. Och kanske undrat, lite som Nils gjorde när han pratade med Simon, för att han var då rädd. För jag hade nog också varit lite rädd om jag hade fått upp den. Men jag hade nog inte spridit den, det tror jag verkligen inte. För det är ju bara taskigt. Om man själv blir lite såhär, bara, va? Vad är det här? Då hade jag nog inte spridit den vidare, för det är bara taskigt och lite dumt faktiskt. Rykten på nätet har blivit vanligare och vanligare. Och nu finns det till och med konton som är inriktade på skvaller och sånt som kanske inte riktigt är sant. Om du blir utsatt av något sånt här på nätet kan du göra flera olika saker. Först och främst, om du känner att du vågar så kan du försöka prata med personen som sprider ryktet. Berätta att du tycker att det känns jobbigt och liksom att du vill att det tas bort.
Och det sprids saker om dig som du inte tycker är okej, då ska du anmäla eller rapportera kontot. Och skärmdumpa om det handlar om saker som är olagliga att sprida. Så att du har bevis om det skulle polisanmälas. Och sist men inte minst, prata med en vuxen som du kan lita på och ja, som kan hjälpa dig. Sprid inte rykten. Sprid inte rykten.